Popsalongen. Popsalongen på P3. Hva den største forskjellen på måten da lager musikk på nå i forhold til da det startet? Ja, skillnaden är väl att man vet vad man håller på med nu. Det visste man inte förut. Sen är man är ju också man är inte lika ska jag säga, man är inte lika rädd för studion längre. Det var man hade vi brukade kalla det red light panic liksom. Alltså, så fort inspelningslampan började blinka då fick man panik och så spelade man mycket sämre liksom. Och den har man inte längre och det är förstås för att tekniken har man spelar ju in på hårddisk väldigt mycket nu och det gör ju att man inte behöver vara så rädd för misstagen liksom. Och att misstag kan till och med vara väldigt bra liksom. Men tör då också pröva lite andra ting och vara lite mer experimentell. Ja, men verkligen. Man det är inte det är liksom man kan hålla på att ändra sig i evighet, vilket också är det dåliga med den nya tekniken. Ja, inte sant. Men det är många lyttare som har sänt in frågor om det här med att gitarrerna har försvunnit mer och mer ifrån Kent sitt ljudbild och det blir mer och mer synt baserat. Har det varit väldigt bevisst ifrån deras sida? Nej, alltså vi har inte tänkt så mycket på det liksom. Man försöker göra det man tycker är kul för tillfället och man försöker göra det man tycker känns intressant för en själv och gitarrer det är ju jättemycket gitarrer på den här skivan också, på den förra skivan också, men de är liksom inte förut var det mer att gitarrerna skulle ligga långt, långt fram i ljudbilden och nu känns inte det. Man har gjort det så mycket så att just nu så känns det inte så kul liksom. Nej. Och därmed inte sagt att vi aldrig mer kommer att ha gitarrer långt fram i ljudbilden, men just nu så är det är lite intressant. Det blir en annan. Det känns fräscht för en själv. Liksom. Låter ju rätt mycket Kent ändå, men det är rätt svårt att inte höra att det är oss. Det är inte så viktigt tycker vi med liksom, om det är mycket gitarr eller inte, utan det låter ändå som oss i slutändan. Fredrik lurer på varför nästan alla låtarna deras går i moll. Ja. Är det för att det är lite... Det är vackrast. Ja. Så. Det är ju så. Moll är ju vackrare än dur. Syns det var det första man lärde sig. Ja, okej. Okay. På skolan. Man lekte på ett keyboard, så tog man dur och så bara, oj, vad hände där? Och så kom det ett moll och då börjar man, oj. Då blev det bra. Ja, men vi gillar det helt enkelt. Ja. Det är ju inte svårare än så. D minor, the saddest of chords. Ja, men musiken deras kan ju uppfattas som lite sån längtande, lite melankolsk kanske. Är det lite sån som personer också eller tar det bara ut i musiken? Nej, men det vi har såna här åsnehattar liksom, på oss i studion och clownnäsor och jätte stora skor. Ja, vi tar oss själva inte på så speciellt stort allvar faktiskt. Nej. Utan det är väl... Det blir ju också så att man vill att det ska vara vackert. Man vill att det ska vara vackert när man spelar. För att man vill känna någonting. Och det är... Det, för oss är det enklaste sättet.